Her i byen er vi glada över vår nya väg. Att just vår väg blev den sista innan vägverket lades ner. Genom Koskullskulle, över Linaälvsbron, Boklövsbacke till vänster. En pionjär tappar aldrig sin tro. Himmelriket är nära när vi passerar vägens högsta punkt. Vill du kära så vågar jag, och vi växer till väg.